Nu står vi utanför Los Reyes replokal. Det är den 29 april, klockan är 20.51, 2013. Jag heter Staffan Hjalmarsson, jag är konstnär och kulturutvecklare. Och jag heter Hanna Skog och är mossassistent från Hammars högskolan. Du heter Rino Wennerholm och jag är facilitator på mitt eget företag och jobbar med grupper. Och jag är Elisabeth Gårdbäck, optikkonstruktör och produktutvecklare. Ja, vi börjar nu då. Mm. Vi står alltså 50 meter utanför entrén och det är en väldigt lugn gata. Det händer inte så mycket här och alltså så kan man inte påverka opinion och folk, speciellt med att det inte är så mycket folk här. Å andra sidan så är det, kan man vara fri i tanken. Och ja, jämlikhet. Det är lika för alla och det är alla sorters människor som är. Nu får vi gå vidare. Vi har 30 sekunder på varje plats här. Har du nyckeln? Öppet. Här tänker vi att här kan man liksom göra ganska mycket och sitta och stå och hänga och fundera och vilket jag förstår att man kan göra efteråt. Så vi tror att det är en innovativ miljö. Det här är min lilla favorit. Man kan ta bort liksom. Man kan ändra miljön jättefort. Mm. Just det, men däremot känner vi att tillgängligheten är lite begränsad. Och att man inte riktigt vet vart man ska heller, vart man kommer någonstans. Ja, här har vi arbetsplatsen och här känner vi att det finns ett flöde av utbyte av information och kunskap och det finns, man får fritt tänka och det är mycket utbyte. Ska vi se här med? Och engagemanget tror vi att de som kommer hit kommer nog vara ganska engagerade så när man här. Och vi tror även att det är lite att påverka skedet här inne, vad som händer och sådär. Gå ett sista. Här har vi sagt att här finns mycket möjligheter till samarbete. Det finns mycket möjligheter att tänka och på med att dela med sig av saker. Så vi tror på den miljön, den är början klar så småningom. Men man kanske inte är en plats man vill spendera tid på heller. Vi saknar Erikssons fönster, men vi saknar. Mm. Det är lite mörkt. Ja. Men stolar, för det gillar vi. Ja. Det är vi för. Flytt bara. Det är jag för. Och den här platsen känns lite enslig som det är just nu i alla fall. Och vi tror inte att man vill spendera så jättemycket tid på den här platsen. Och så har vi frihet i tanken. Det kan man hålla med mycket här. Det tror vi. Och man ser ut lite grann. Det har vi sett. Och lite mer rygg. Mm. Men det är ingen plats på samarbete. För på samarbete inga bord, inga stolar. Nej. Yes. Tack så mycket. Och det ser ut idag.